Ja, Andreas, ni har tränat här nu de första veckorna och på fredag nu väntar den första träningsmatchen mot Örebro borta. Men först då, hur har de första veckorna varit i träning? Ja, men ganska bra tycker jag. Vi har hållit oss friska och kört på lite hårdare än förra året. Jag tror att de är lite slitna grabbarna, men ja, god moral på det sättet att vi kör på. Och hur resonerar ni inför fredagens match? Åker hela truppen med? Ja, det är svårt det där. När man bokar det så vill man ju alltid ha 22 man och ge alla 45 minuter i första matchen. Men det blir sällan så. Men jag tror att vi skrapar ihop ungefär 18 man. Och hur resonerar du just då med speltid? Blir det många byten eller någon som du vill se 90 minuter? Ja, men det blir många byten. Sen kan det vara några spelare. Vi har ju några spelare som till exempel Leno Kwakwa. Han kan väl spela 180 minuter när som helst på något sätt. Så att man får värdera lite var de är någonstans. Sådär. Men generellt många byten. Nu är det ju tidigt och det är första matchen och sådär, men om det är någonting som du vill få med dig från de här 90 minuterna, vad skulle det vara? Ja, vi har ett gäng nya här så att det blir väldigt mycket basics sådär. Hur gör vi när vi pressar? Var vill vi spela bollen när vi vinner den och sådär? Så att jag jobbar lite med det på träning, men ja, vi får se om det funkar. Och efter den här matchen sen så är det ett par träningsmatcher till. Vi möter Norrby bland annat och Norrköping och sen så väntar det träningsläger. Den närmsta tiden innan ni sticker på läget, hur ser den ut? Ja, men nu får vi en match och det är ganska bra att få det så man kan visa lite video, analysera. Nu har det varit mycket jag som har pratat, men nu får vi lite svart på vitt och kan. Så att det är bra analysmaterial och förhoppningsvis kan vi liksom varva upp efter den här första matchen. Hoppas vi på en bra start och lycka till, Andreas. Tackar.